Ja, idag ska vi besöka Vaggeryds bibliotek. Men Vaggeryds bibliotek är inget vanligt bibliotek, utan att under och inuti själva biblioteket också för den delen så finns det ett makerspace. Och vad är det för någonting? Jo, det ska vi ta reda på nu. Ja, då står vi här liksom vid en slags 3D-skrivare, heter det så? Ja, det är 3D-skannare. Just det, 3D-skannare och 3D-skrivare. Vad är skillnaden på de två då? Den skannar in och sen skriver den ut det den har skannat. Just det, så att när jag var liten då köpte vi ju en skannare hem till mig som skannar in papper och en skrivare som skriver ut papper. Och det här kan man säga är samma sak? Ungefär, fast det är mer så att det här lägger man på en sak som du ser ankan. Det här står det en anka, ja. Det är den här själva skannen då? Ja, och det där är skrivaren. Just det, så att istället för att skanna ett papper och skriva ut ett papper till, ja, så kan man skanna till exempel en anka. Ja. Ifall man inte nöjer sig med en anka, man vill ha två ankar. Ja. Det finns lite grejer här borta, ska vi gå bort och kika lite grann? Ja. Här ligger lite grejer som redan är gjorda i... Menar du att allt det här är gjort i 3D-skrivaren? Ja. Nej, det kanske är lite kvar på min liksom, men det funkar, det låter i alla fall ur flöjten. Här sitter vi, ett gäng ganska vuxna män och pojkar och leker med Lego. Ja, det är kul. Det är kul. Berätta vad det här är för någonting. Det finns ju Arduino, där man kopplar el och så vidare. Vi ser på den här, Arduino. Mm. Det är rätt så komplicerat det här. Ja, det ser ju typ livsfarligt ut och lite som när man har en gammal stationär dator. Man var tvungen att öppna den ibland och dammsuga, då var det sån här. Lite så. Vad är det här Little Bits för någonting? Det är den här va? Ja, det är den. vilken multimaskin. Just det. Ja, men vad coolt alltså. Det är ju som, ja, men som Lego eller Duplo fast liksom... Ja. Fast med elektronik också. Det finns stora möjligheter och man kan vara väldigt kreativ. Tjena där. Hej. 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 Här sitter du? Ja, det gör jag. Sitter här och skriver poesi. Vad gör du, sa du? Skriver poesi. Okej. Okay. Vad heter det? Vill du inte läsa någon kort dikt för mig? Ja, precis. Jag skulle vilja skriva en dikt som bestod av två ord. Grönsångare, kärlek. Ja, det var djupt. Bra. Tack så bra. Tack ska du ha. Jag vill vara djupt. Ja. Ja, det är mer djupt. Berätta nu, vad heter du, vad gör du? Vad är det som ska hända? Jag heter Malin Nilsson och jag ska sy lite på en symaskin. Okej, och vad är det du ska sy för någonting? Ja, det kan väl nästan bli vad som helst. Du har inte riktigt bestämt igen vad det ska bli? Nej. Okay. Är det svårt att använda sån här symaskin? Nej, alltså det är jätteenkelt. Trä på en tråd och sen får man väl se hur det går. Hur många är det som är aktiva i den här gruppen idag? Ja, 10-12 är vi nog. Och hur gamla är tjejerna? För jag antar att det är tjejer som ni har att göra med bara, eller? Det har varit någon man också. Men det är ju från hela Kina, Japan, Polen... Vietnam, det är många från många länder alltså. Känns det som att det fungerar, som att det är ett fungerande liksom integrationsprojekt? Ja, vi tycker ju det. Alltså vi tycker ju att det är jättebra. Vi trivs och känner att det betyder något för dem också. Mm. Betyder det någonting för er då? Har ni vunnit någonting på det också? Ja, absolut. Man får ju mer insikt i hur de tänker, alltså hur olika kulturer möts och så. Det är kanonbra, tycker jag. När jag var liten nörd skulle datorn formateras. Vänta på varje procentenhet som skulle installeras. Jag räcker med någon slags fin Man ska vara dykare. Är det elektriskt här? Får man stöta om man petar på den här grejen? Ja, det tror jag. Jag kan. Ska jag inte göra det?
Du, det där ser ju livsfarligt ut. Gör det ont i händerna? Nej. Nu kom blixten nästan. Aj! Där nere. Det gjorde inte så ont. Det var ingen fara. Ja, vad tycker du? Ja, det var jättebra. Nej, nu säger du bara så för att vara snäll. Det hördes ju bara i mina lurar. Ja. Men du, att sitta så här och spela piano liksom i ett bibliotek, det känns ju lite så här förbjudet nästan. Ja, på ett sätt, fast det är musik har ändå någon koppling, någon kulturell koppling till att läsa böcker antar jag. Så. Ja, men det känns ju som att det här biblioteket är ju inte ett vanligt bibliotek. Det är ju inte Nej, det. Man kan ju göra väldigt många saker. Så. Ja. Du, ska vi byta plats då så får du spela lite? Ja. Ja. Nej, den här tycker jag var helt fantastiskt vacker. Och ändå hade jag hört den. Ja, exakt. Ja. Men det känns det bra och liksom, känns det kreativt att hänga i så här biblioteket och liksom spela här? Ja, såklart det gör. Jag tycker det är alltid kreativt vart man är när man spelar piano. Så. Vad är roligast då? Att sy symaskin eller spela piano? Spela piano. Det var ett enkelt svar. Ja. Okay. Ja, så när som helst så tar livet slut. Allt du vill göra ska.